går jag vidare till Jamboard. Så vi har ett huvudämne den här föreläsningen. Jag ska se om jag lyckas komma till den skärmen själv också. Och det ämnet är homomorfi. Så på engelska homomorphism, på svenska så är den, skrivs den vanligen med utan SM på slutet, men den kan skrivas båda. Så homomorfier. Och homomorfier är någonting som ni redan har jobbat med mycket i den här kursen utan att ha terminologin klara för er. Och man kan zooma ganska långt bak i skolan och till när ni har första gången sett exponentialfunktionen så kan vi notera att det är också en homomorfi. Om jag börjar i den änden, alltså den här exemplet som jag har klistrat in. Exp är alltså en funktion, exponentialfunktionen, som går från alla reella tal. Jag vet inte riktigt varför jag inte ser mina markeringar här. Jag kanske har en liten fördröjning, vi får se. Exp går alltså från reella tal till de positiva reella talen i det här fallet. Och om jag ger den 0 som min data så får jag 1 ut. Det är spännande att nu kan jag röra vanliga markören på datorn men inte min markör på plattan som jag jobbar på. Så vi försöker en gång till här. Ja, okej. Jag försöker peka med den här pekaren istället. Ser ni en liten prick som far runt? Förhoppningsvis. Så i alla fall. Så det finns ett par exponentieringsregler som vi känner igen från olika nivåer i skolan. Och den ena är att om man tar e upp till 0 så får man 1. Jag skriver till kommentaren här. Och det andra är att om man tar e upp till en summa, a plus b, så är det produkten av exponenterna, alltså e upp till a gånger e upp till b. Något irriterande här att den här inte vill. Vi ska se. Okej, okay. Jag tittade på fel sida här på Zoom. Bra, då har vi löst den mystiken. Så, nu kan jag rita och markera här, vad bra. Så det här exemplet då som går från reella tal, noll och addition som jag markerar här på vänstersidan till de positiva reella talen, multiplikation och ettan. Det är alltså ett exempel på en generell konstruktion där man går från någon typ A, någon slags addition, en binär operator som jag kallar för plus med ring här. Kommer att uttala den bara plus. Och någonstans nolla z. Och sen en funktion h som i det här fallet i exemplet var exp. Jag bara generellt sett kallar den bara h för homomorfi. Den ska ta alla värden av typ a till typ b. Men den ska också på något sätt bevara addition till, ja vi får kalla den för något annat så kallar jag den för multiplikation här. Och den ska bevara nollan till något som jag här kallar, skulle kunna kalla för en etta. Man ser jämförelsen med exp-funktionen. U för unit och z för zero. Och de egenskaperna som jag förväntar mig av den här funktionen h för att den ska få kallas en homomorfi mellan dessa strukturer är att för alla x och y på a-sidan så ska h av en addition vara samma sak som en multiplikation av h. H på x och på y då. Och på motsvarande sätt, om jag flyttar över min nolla så ska jag hamna på min etta. Så normalt sett så har man inte bara en operator och en nolla, man har också fler operationer, man har lite lagar som ska uppfyllas. Men det här typexemplet är det vi kommer att arbeta med en stund här. Så, sid 2. Om man försöker minnas den här regeln och försöka komma ihåg strukturen, för vi kommer att sätta på den ganska många gånger,
så kan det vara nyttigt att göra den här analysen där jag har gjort en liten blå markering av A, ja, värden A, den syntaktiska värden om vi jämför med det vi har haft många gånger på i kursen, och den gröna semantiska värden. Så det jag har på den blåa sidan är alltså ett antal olika värden av typ A. Jag gör en allkvantor här och det betyder att jag har i min hand ett X och ett Y som båda är av typ A. Och har jag två värden av typ A så kan jag också plussa ihop dem och få ett nytt värde av typ A. Additionen går alltså inom mängd A. Jag vet också att jag har ett speciellt värde som jag kallar för Z som också är av typ A. Så här har jag 1, 2, 3, 4 olika värden av typ A. Och för alla dessa värden kan jag applicera funktionen H. Så funktionen H är alltså en funktion från A till B. Och då får jag H av X som är av typ B, H av Y av typ B, H av summan och H av zero. Och sen har jag gjort ett litet streckat streck här, för det är fortfarande värden av typ B. Jag kan nämligen skapa B-värden på flera sätt. Så dels så har jag mitt enhetsvärde U här. Det är också ett värde av typ B. Och dels den här operatorn på B-sidan, multiplikationen här, kan jag applicera på mitt H av X som är av typ B och mitt H av Y som är av typ B. Och då får jag ännu ett värde av typ B. Så att den här likheten, den första likheten i homomorfiregeln, den är alltså mellan vänstersidans x plus y av typ A när jag har applicerat H på den. Så att jag hamnar på högersidan. Och sen den andra varianten, det andra sättet att få ett B-värde med samma slags kombinationer. Alltså först översätt x till h av x och y till h av y och sen kombinera dem. Ibland är det samma operator, plus och stjärna här, gånger här. Men ibland så är det olika operatorer. Och den generella formuleringen så är det att man översätter en mängd med två operationer till en annan mängd med två andra operationer, även om de då i specialfallet kan vara samma. Så den här definitionen, alltså egenskapen av en homomorfi mellan två stycken monoider faktiskt, som vi kommer att titta på mer sen. Det är ett specialfall, men någonting som återkommer i många andra sammanhang, så vi kan gå och definiera och ge lite namn till de här. Så först H2. Så jag har definierat ett predikat här. Och då har jag också gett typen på predikatet. Så H2 är ett predikat, en proposition i förstaordningslogik som tar som argument en funktion, en operator med två A-argument och ger ett A och en operator med två B-argument som ger ett B. Och givet de tre argumenten så får jag då ett logiskt påstående som kan vara sant eller falskt. Och det vänsterledet är ju då här nere. H2 av ett H, ett plus och ett kryss. Och definitionen är att det för alla X och Y ska den här likheten gälla. Och i exemplet som vi hade här uppe med exp så vet vi av tidigare matematikkunskaper att H2 gäller om vi sätter att H är lika med exp, att den här plusringoperatorn är vanlig addition på reella tal och den här kryssringoperatorn är vanlig multiplikation på reella tal. Vi vet också att exp, samma funktion exp, är också en homomorfi från 0 till 1 där jag har definierat en liknande förkortning, en liknande predikat, H0. Så H0 har samma slags argument H här med samma typ, vi tar en A till B, men det är mycket enklare de två andra argumenten. Istället för en tvåargumentsoperator på A-sidan har vi bara ett värde. Och istället för en tvåargumentsoperator på B-sidan har vi också bara ett värde.
Och vi har inte ens någon kvantor kvar i predikatet. Så det, predikatet säger bara att H i just fallet med Z måste bli U. Så det här är förstås en mycket starkare regel eftersom den kvantifierar över alla A och B, eller X och Y. Men den här är också en egenskap som behöver hålla för att vi ska ha en homomorfi mellan de två strukturerna. Monoiden A plus Z till monoiden B kryss U. Så i exemplet med exponentialfunktionen så råkar det vara så att vi kan också ta oss tillbaka. Om vi har gått från ett reellt tal med hjälp av exp till ett positivt reellt tal så kan vi också gå tillbaka och ta logaritmen och komma tillbaka till ett reellt tal från början. Och de reglerna som vi också känner igen från logaritmräkningar, där det här är den engelska beteckningen log. Det brukar stå ln ofta i de svenska böckerna, log med bas e. Den är då att log av den multiplikativa enheten 1 översätts till den additiva enheten 0. Och log av en multiplikation är summan av logaritmerna. Så att vi har alltså exempel från tidigare mattekunskaper både på exp och på log som är då båda två homomorfier mellan de här två monoiderna, den additiva och den multiplikativa. Och för att de här lagarna ska gälla så är det noga med att vi har rätt typer. Vi kan inte skriva bara R här, för att då kan vi inte invertera tillbaka den. De negativa talen kan vi inte, eller noll och negativa talen kan vi inte göra logaritmen på. Och motsvarande, eftersom kvantifieringen över alla x och y över typen så gäller det att vi ser till att begränsa den så att vi kan komma tillbaka igen. Okej, så då har vi ett konkret, eller ett par av konkreta exempel egentligen då. Och om man sammanfattar de här propositionerna, de här shorthands, de här H2, H0 och jag fyller i också en H1 däremellan. Så det är alltså saker som kommer att återkomma under flera veckors tid. Så här är det tänkt att man ska kunna känna igen lite mönster. Så först och främst, alla dessa predikat har samma första argument. En funktion från A till B. Och det typiska exemplet som vi har sett hittills är funktioner som heter eval. Där då A är en syntax och B är en semantik. Men begreppet är mer generellt än så. Som ni såg på exponential- och logfunktionen så finns ju ingen syntax eller semantik involverad där. I alla fall, den H2 som vi pratade om, då ska den här H-funktionen ta en binär operator till en binär operator. Alltså en tvåargumentsfunktion. Den har ett tvåargument här uppe och en annan tvåargumentsfunktion. Och det är därför som det finns en tvåa som subskript. Och på samma sätt har vi en etta som subskript på den här och en nolla här. Så det är tvåargumentsfunktioner, enargumentsfunktioner och nollargumentsfunktioner, alltså bara konstanter. Och ni ser att det finns en del mönster. Förutom att den första är alltid en funktion från A till B så har vi sedan en operator med A-typen och en annan operator med B-typen. Där överallt har man bytt ut A mot B. Även här A till A, B till B. Bara A, bara B. Så det är en relation där funktionen tar oss emellan de två värdena, värden A. Och sen har vi en operator som bor i A-värden och en annan operator som bor i B-värden. Och de här är förstås ganska abstrakta, men vi kommer att se många, många exempel på dem. I alla dessa fall så kan man se det som att man försöker trycka in funktionen H genom operatorn på A-sidan. Så här ser vi att vi H av en addition. Och sen har vi fått H av dess argument, X. Och H av dess andra argument, Y. Motsvarande på enargumentsoperatorn, vi har H av FA av X ger FB av H av X. Vi har alltså flyttat H lite grann åt höger, lite längre ner i ett tänkt syntaxträd eller motsvarande. Och som jag sa förut, ibland kan det hända att den här funktionen eller operatorn är samma.
Men generellt sett så handlar det om att vi byter plats på H och FA och då är H kvar men FA kan ha ändrats till ett FB. Så ett till mönster som kan vara värt att notera då. Jag har försökt sätta de här med likhetstecknen under varandra. Och då ser man att här har vi två kvantorer, här har vi en kvantor och här har vi noll kvantorer. Alltså för tvåan, ettan och nollan i indexet på de här predikaten anger hur många kvantorer vi har. Hur många fria variabler vi har i egenskapen. Och annars så ser man ju att mönstret är väldigt snarlikt. Jag har valt här att skriva op A, FA och A istället för en speciell operator som man känner igen att det är en funktion applicerad på två argument och en funktion applicerad på två argument. Den måste inte se ut som en infix-operator hela tiden. Ja. Så för att bli lite mer konkreta kan vi försöka då fråga oss, finns det en operator kryss med ring här då? Jag kommer bara säga kryss. Finns det en operator kryss så att odd, funktionen som kollar om ett tal är udda eller ej, är en homomorfi från addition till det här krysset? Så det är frågan som vi ska försöka reda ut. Och det första steget i den här kursen brukar vara att man försöker reda ut vad typerna är. Och så även här. Så frågan först då är, vad har odd för typ? Någon som har ett förslag i chatten? Ja, A till B, det kan vi ju skriva. Det är kanske lite för generellt. Vilket A och vilket B? Om man försöker tänka på funktionens namn här som en ledtråd. Ja, int och bool, det tycker jag låter lite lovande. Vi skriver här z till b. Alltså från heltalen till boolska värden, sant eller falskt. Det är mitt förslag. Så vi ska avgöra om ett visst heltal är udda eller ej. Och då betyder det, eftersom vi vet att den här a så ska vi ha en operator plus på den. Då kan vi ju föreställa oss då att vårt plus här har typ z till z till z. Och på motsvarande sätt så måste vi då ha den här kryssoperatorn. Ja, jag kan vänta så att säga, är det någon som kan säga vilken typ den ska ha? Bool till bool till bool föreslås här och det tycker jag verkar vara bra. Så man kan alltså känna igen hela tiden att den här funktionen odd, den liksom tar oss därifrån dit. Alltså funktionen h generellt sett, den tar oss från a-värden, i det här fallet heltal, till b-värden, i det här fallet boolean. Okej, okay. Så våran existenskvantor här frågar sig alltså, existerar det överhuvudtaget en sån funktion? Så det är liksom som ett svar på den frågan så kanske man kan komma fram till inte bara att det existerar utan också vad funktionen faktiskt gör. Så om vi då går ett snäpp fram så har jag då ja, redan fyllt i just dessa. Ja, det var kanske till och med till snäpp fram. Just det. Det jag vill göra är att försöka reda ut vad gör en sån här operator som tar två bools till ett bool. Och det man kan notera är att en av målen med den här kursen är att man ska utveckla adekvat notation för matematiska begrepp. Och i det här fallet så skulle jag hävda att en adekvat notation för en funktion från två boolska uttryck är en sån här tabell. K
kort och koncist, vad händer om dess första argument är falskt eller sant och om dess andra argument är falskt eller sant. Det här är alltså en multiplikationstabell kan vi kalla det för. Det är bara att vi har istället för att ha 10 olika värden på den här sidan och 10 värden här så är det bara 2 värden, falskt och sant. Och a priori, eftersom vi ska visa att det existerar en sån här funktion, så vet vi egentligen ingenting. Vi är helt fria att välja värden för de här 4 rutorna. Men vi kan inte välja dem helt fritt. Vi måste uppfylla H2, alltså den här. Och då är det ju dags då att skriva ut den. Och om vi skriver ut den så har vi alltså en... Ja, nu hade jag skrivit naturliga tal istället för heltal här. Men okej, låt oss ta naturliga tal så jag slipper jag sudda. Så för alla naturliga tal x och y så vill vi att odd av x plus y ska vara odd x och så kryss odd y. Så vi kan börja med att ta några exempel på x och y och se var vi hamnar. Så vi kan alltså sätta exempelvis x lika med 1. Ska vi se, odd, x lika med 0. Om x är 0, då är det så att odd av x här är falskt. 0 är inte ett udda tal. Så det är frågan, vad får vi för... Då, för att kunna komma vidare då så behöver vi också välja ett värde för y. Så vi kan väl säga, låt oss sätta här uppe y lika med samma nolla. Och om vi har x lika med 0 och y lika med 0, ja då har vi här 0 plus 0, vilket är ju lika med 0. Så att även här får vi odd av 0, vilket är lika med false. Så det vi har kommit fram till hittills är att om vi väljer x är lika med 0 och y är lika med 0 så kommer vi fram till att falskt är det värdet som ska finnas som multiplikationen av falskt och falskt. Det vill säga att den här rutan är bestämd. Det måste stå false där. Och måste det stå false där är det bra om vi fyller i det. Så här har jag alltså tagit det här värdet och fört in det i min lilla ruta. Okej, kan vi välja några andra värden på x och y för att få reda på någonting mer om de andra rutorna? De som har något förslag? Y lika med 1, x lika med 0. Okej, då kör vi på det varianten. Här sätter vi y lika med 1. Och jag skriver det ovanför true eftersom vi vet att om y är 1 så blir det udda. Predikatet udda kommer att returnera true. Och då har vi ju fallet på vänster sida får vi 0 plus 1. Jag tror jag kladdar lite ovanför här och säger 0 plus 1 lika med 1. Och det betyder att odd av 0 plus 1 som är udda säger att vi får en till ruta ifylld. Men vad ska vi fylla i den här rutan? True, precis. Och vi råkar ju veta att addition här är en symmetrisk operator, alltså kommutativ operator. Så byter vi plats på x och y så får vi samma svar. Vilket betyder att den här rutan måste vara samma som den rutan. Så vi kan fylla i en till true här. Och då är slutliga frågan, vad ska det stå i den sista rutan? Så det kan vi säga också, där kan man komma fram till genom att sätta x lika med 1 där. Så då är frågan, vad är odd? Oj, tillbaka till pennan. Vad är odd av 1 plus 1? Ja, 1 plus 1 är jämnt, vilket inte är udda, så då får vi false. Och på samma sätt som vi satt in den första false så ska vi också då föra in en till false hit så att vi får en tabell som är komplett. Så vet vi i alla fall att det här är den
Den tabellen måste se ut så här, men vi är fortfarande inte säkra på om det fungerar med andra tal. Men vi vet i alla fall att vi har tvingats på, alltså om det ska existera en sån här funktion så måste den ha det här mönstret. False, true, true, false. Okej, om vi tar ett steg framåt och ser om jag hade kommit fram till samma sak. Ja, just det. Så nästa fråga, vi hade redan fyllt i här nu, det kan jag fylla i på en gång igen. Sorry, vad hade vi? False, true, true, false. Det jag ritar här längst ner på skärmen är att jag konstaterar att vi har en väldig massa heltal och vi kan dela upp hela den mängden i två delmängder. De tal som är icke-udda och de tal som är udda. Alltså funktionen odd kommer att, kan vi säga, dela in mängden av alla heltal i två ekvivalensklasser. Ekvivalensklasser är ett ord som vi inte behöver gräva så djupt i, men i alla fall de här talen är efter att man applicerat funktionen odd lika. Alltså odd av 1 är samma som odd av 3, samma som odd av 9, samma som odd av 375. Medan på samma sätt odd av de här talen är också lika. Så från att vi hade en väldig massa information, ett heltal som kan vara väldigt stort, så har vi bara en enda bit av information, false eller true, kvar. Så nu är det ju lite spännande då, att om vi till exempel sätter x lika med 2 och x lika med 3, y lika med 2 och 3, får vi samma resultat? För att vi har ju kommit fram till de här exemplen av att bara titta på 0 och 1. Och det vore ju högst olyckligt om det inte skulle gå ihop. Ja, frågan här är, kan vi anta att det gäller för alla n? Ja, vi kan inte anta det än, utan vi behöver bevisa att det gäller för alla n. Här kan vi ju testa, om vi sätter x lika med 2 och x lika med 3. Så till exempel, x lika med 2 är jämnt, inte udda, så den passar in med false. Y lika med 2 är också jämnt och inte udda. Och 2 plus 2 är 4, som också är jämnt och inte udda. Så den här falskt verkar stämma även för fallet med x lika med 2 och y lika med 2. Och testar man fallet x lika med 3 och y lika med 3 så kommer man fram till att man får precis samma tabell. Och det är ju lyckat, för att om man hade kommit fram till att någon del av tabellen, en enda ruta, om den hade inte stämt, då hade vi faktiskt motbevisat den här existensen. I det här fallet så är vi på väg mot att kunna bevisa att det existerar en sådan funktion. Men samma väg att försöka göra det här kan också användas för att motbevisa det ifall vi verkligen inte existerar någon. Okej, låt oss ta ett steg till. Det här har jag. Ja, just det. Här har jag egentligen bara konstaterat att den här operatorn, den här logiska operatorn som tar två bools, har ett namn. Exklusiv OR, alltså exklusiv eller. Så det är om den vänstra eller den högra är sann så blir det sant. Men om båda är sanna så blir det falskt. Det där med exklusiv OR. I vanlig OR så är det ju här också sant. Men i det här fallet så är den falsk i det fallet. Ja, den har trevliga egenskaper. Den fungerar ungefär som addition fast på bool. Så att man kan plussa ihop två stycken true och få en false, eller plussa ihop en true och en false och få true. Enbitsaddition kan man väl kalla det för. Varje gång det blir 1 plus 1 som skulle bli 2 så tar man bara den sista biten som är 0 eftersom det är ett jämnt tal. Och så sparar man den som false där. Okej, då kommer vi till den här bevisfrågan då. Hur ska vi bete oss för att bevisa? Och det här är lite grann av en annan egenskap. För det jag har kommit fram till hittills var egentligen, vad ska vi kalla det för? Explorative mode. Alltså jag försökte reda ut, finns det hopp? Finns det någonting som verkar finnas en operator? Sen att bevisa att den operatorn alltid gäller, det är nästa steg. Om vi däremot i det här förra steget hade kommit fram till att det är en enda ruta, fanns två olika värden som den måste ha, då hade vi faktiskt motbevisat vår egenskap. Men låt oss nu titta på ett bevis istället. Så här är det fortfarande frågan om att bevisa då att det existerar en sådan. Och i beviset så kommer jag då att försöka bevisa att just operatorn XOR är den som är den sökta operatorn. Eftersom vi redan har kommit fram till att antingen är det XOR eller så är det ingenting.
Den måste ha den egenskapen. Och det här är väl kanske lite onödigt formellt, men det kan vara nyttigt att försöka gå igenom det. Så första saken jag utnyttjar är att vi vet att för varje naturligt tal kan vi dela upp det i halva, alltså av heltalsdivision med 2, och resten. Och nu skriver jag Z2 här, vilket är då ett heltal som kan vara högst 1, 0 eller 1. Det finns den här notationen Z2 är vanligt. Man har Zp egentligen för massa p. Man kan alltså använda räkning modulo ett visst tal. Så det här är då räkning modulo 2. Så det finns 0 och 1 som tal och adderar man 1 och 1 så blir det 0 igen. I alla fall, det som egenskapen som jag försöker använda mig av, det är hela den här. Att för alla n så existerar det ett k och ett b så att n kan skrivas som 2 gånger k plus b. Och det inte bara existerar utan det också existerar unika k och b. Men det är inte så noga här. Så från att vi har ett n i vår hand så kan vi med hjälp av den här komma fram till ett k och ett b. Så att om vi nu har ett godtyckligt x, notera att vi har ju en kvantor över x, så vet vi att det finns ett kx och ett bx. Så att x kan skrivas som 2 gånger kx plus bx. Och vi vet också att y kan skrivas på samma sätt med ky och by. Vi vet också, eftersom det här första talet är jämnt, att odd av x kommer att vara samma som odd av bx. Och det beror på räkneregler för heltal som vi inte behöver bevisa just här, men som man separat kan bevisa också då. Eftersom vi har ett jämnt tal så kan vi bara skippa bort den biten. Så att x i uddahet är samma som bx uddahet. Så att då är vi nere på bara 0 och 1 för den här vänstersidan. Och på samma sätt så vet vi att odd av y är lika med odd av by. Okej. Och x plus y, rent algebraiskt. Jag vet att x är lika med 2kx plus bx och att y är lika med 2ky plus by. Om jag bara flyttar om termernas ordning lite grann så kommer vi fram till att x plus y är lika med 2 gånger kx plus ky plus bx plus by. Och på samma sätt som förut, eftersom det här är ett jämnt tal, så vet vi att odd av summan är samma som odd av summan av de här två små talen som är antingen 0 eller 1 vardera. Man kan försöka gå vidare här, men eftersom vi har bara fyra möjligheter, vi har två möjliga tal för bx och vi har två möjliga tal för by, så känns det rätt naturligt att avsluta beviset genom att testa de fyra fallen. Så bx är antingen 0 eller 1, by är 0 eller 1. Och notera att det här är precis de 0 och 1 som vi konstruerade vår sanningstabell från början. Så egenskaper vi vill kolla, det kan jag också skriva ut så vi har det klart. Vi vill kolla att odd av x plus y ska vara lika med odd av x och så den här kryssoperatorn odd av y. Och det vi redan har gjort är att komma fram till att det räcker att titta på bx och by. Så vi har fyra fall. Om båda är 0 så får vi både vänsterled och högerled falskt i det här fallet. Och det här är sant och falskt. I det här fallet får man vara lite försiktig eftersom bx och by båda två är 1. Men vi får ju summan 2 och summan 2 är inte udda så vi får false där också. Så här har vi då först gjort lite utforskande matematik för att komma fram till vad det skulle kunna vara för operatorkryss. Och sen gjort ett bevis där vi genom att dela upp x och y i sin heltalsdivision och sin rest vid division kunnat bevisa att den här egenskapen odd x plus y är lika med odd x plus odd y alltid gäller. Så det här är förstås ett väldigt enkelt exempel och ni har mer komplicerade exempel senare. Men det är nyttigt att öva på de här exemplen så man får en känsla för vad ett sånt här predikat kan betyda och hur man ska hantera en fråga som låter väldigt abstrakt, som existerar det en operator kryss?
Som ni såg, det jag gjorde var att första steget var att reda ut typen och sen försöka hitta några krav som den uppfyller och sen försöka bevisa att den uppfyller de generella kraven. Alltså att den uppfyller egenskapen generellt och inte bara i specialfallen. Okej, okay. Nu har vi haft ett positivt exempel, att vi har lyckats bevisa att någonting är en homomorfi. Nu tänkte jag försöka med någonting som jag kommer att komma fram till att det inte är en homomorfi. Men det är samma fråga egentligen. Frågan är en viss funktion, i det här fallet kallar jag den för isPrime, en homomorfi från plus till ja, någonting? Så att säga, existerar det ett kryss? Så att isPrime är en homomorfi därifrån dit. Så det är en väldigt generell fråga. Det är inte bara fråga. Det räcker inte att säga ja, men den fungerar inte om det här är addition eller om det här är AND eller om det är XOR. Du måste visa att det inte kan existera någon operator. Och första steget här, liksom i det andra fallet, är att kolla typen. I det här fallet är typen samma. Jag går från naturliga tal till bool. Och på samma sätt som förut kan man tänka sig att den här funktionen isPrime i praktiken delar upp de naturliga talen i två mängder, icke-primtal och primtal. Och på motsvarande sätt som förut så kan man börja utforska för att reda ut vilka egenskaper måste den här funktionen kryss uppfylla. Så det som jag kommer att göra i praktiken här då är att först anta att det existerar och sen visa att jag kommer fram till någonting absurt om jag antar det. Så första steget i proof by contradiction, alltså jag vill visa att den här existenskvanton inte gäller, är att faktiskt anta att det finns ett. Och då är frågan, vad är det jag kan komma fram till genom att anta att det existerar? Ja, jag har ju i min hand ett predikat som nu antar är uppfyllt och då kan jag testa på olika värden eftersom predikatet säger att för alla x och y som är heltal så är is prime, jag bara skriver is p här för att förkorta det lite grann, av x plus y samma sak som is prime av x kryss, ja, det ska vara ett kryss där, is prime av y. Så om jag kan på något sätt konstruera ungefär som jag gjorde med 0 och 1 förut, några exempel som tar oss till olika delar av den här tabellen, tabellen över funktionen kryss, och kan hitta någon motsägelse där, i så fall kan jag faktiskt visa att den inte existerar. Så jag är ute efter att hitta en motsägelse. Och är det någon som har något bra tips på värden vi skulle kunna testa? Okej, 2 är primt, 2 plus 2 är inte primt. Ja, okej, så vi ska se här. Låt oss testa x är lika med 2, y är lika med 2. Då är x plus y lika med 4. Okej, vad vet vi från det? Jo, det vet vi att om vi gör en tabell här över våran operator. Och så har vi x är lika med 2. Ska vi se här. Om jag tar en annan liten färg. Det här säger vi är is prime av x är lika med true. Och ja, förstås is prime av y är också true då. Det betyder att vi kan börja med att fylla i true-rutan i tabellen, den här rutan. Och då säger vi att eftersom fyran här borta, den här fyran också är prime, så måste den här rutan vara vilket värde? Ja, just det, sorry, eftersom den inte är prime. Vi har alltså is
prime av 4 är lika med false. Så då måste det stå false i den här rutan. Varför? Jo, för att vi har den här homomorfismen som vi antagit gäller. Så att om den homomorfismen gäller och vi sätter in xli och y lika med 2 så vet vi att den här rutan måste vara false. Okej, det är inget konstigt med det. Det kan ju hända att den är false där. Hur ska vi nu provocera fram en motsägelse? Så vi skulle vilja, okej, 2 och 3 står det så här. Vi skulle alltså vilja komma fram till motsatta egenskapen. Så låt oss testa det exemplet. Så nu sätter vi istället, vi gör ett litet streck här och så säger vi x är lika med 2, y är lika med 3. Ja, både 2 och 3 är primtal. Så båda de här kommer att mappas över till med hjälp av viss prime till true. Och det betyder enligt våran regel att is prime av 2 plus 3, vilket är is prime av 5, vilket är true, borde vara samma som den här rutan som vi just har fyllt i med false. Så här kan vi då säga att den är också lika med true. Och nu, jag vet inte vad ni tycker, men jag tycker false är lika med true. Det är en ganska bra motsägelse. Vi har alltså bevisat här egentligen bara av att anta att den här homomorfismen existerar. Och genom att ta 2 specialfall, det här gäller ju för alla x och y, så att kunna ta det för bara 2 och 3, och sen för, eller 2 och 2 och sen 2 och 3, det är ju inget konstigt. Vi kan testa på hur många fall vi vill. I alla sådana fall så måste det bli sanna påståenden. För om det är någonting som faller någonstans så gäller ju inte all kvanton. Så det här fallet kommer vi fram till att operatorn plus i just fallet när den får 2 true som argument måste ha både värdet false och värdet true samtidigt. Och ingen funktion kan ha den egenskapen. Alltså, det existerar ingen sån operator från bool till bool till bool. Så att det som fungerade för odd fungerar inte för is prime. Och här kan man ju backa ur ett snäpp och försöka tänka efter. Förutom bevismetoden här så kan man tänka sig vad betyder det här? Ja, vi kan väl säga att vi hade liksom lite tur med odd. För normalt sett, om du tar en funktion från en stor mängd, en oändlig mängd som alla heltal, och sen översätter den till en enda bit, true eller false. Och sen kräver du att en viss egenskap ska gälla för alla x och y i den här stora mängden, så är det ju inte ofta som det kommer att vara sant. Det finns ett fåtal funktioner som har den trevliga egenskapen. Så odd är snarare den udda, den undantaget i sammanhanget, och is prime är mer av en vanligt förväntat resultat. Att om man glömmer bort all information om ett tal utom den sista biten i dess representation, den som säger om det är udda eller jämnt, så råkar den funktionen fortfarande vara en homomorfi. Men de allra flesta funktionerna från naturliga tal till bool slänger bort för mycket information. Och då har vi möjligheten att hitta sådana här motexempel som false är lika med true i det här fallet. Okej, det har tagit oss till 2, vilket gör att det är paus och så får vi återkomma om en kvart.